3S quanto não, não. Olha o jogo. Han har snott bubbelflaskan! Nu ska vi skjuta med den man skjuter grizzlybjörnar. När stridsvapen. Nej, jag vet inte om man tar stämmer. Det är det största kalibret. William Peder! Vänta, Peder. Torsten ska filma slow motion här. Koncentrera dig. Nu får du fokusera på vapnet där. Raka armar, du får trycka ut den här också. Annars kommer du inte klara av det. Rakt bra. Thank you.